Mikael, AIK har redan släppt en nyhet inför den här säsongen för årskortsinnehavarna. Nu kommer en till. Ja, årskortsinnehavarna är ju väldigt, väldigt viktiga för oss. Och vi har ju sagt i flera tillfällen att vi vill ju också se till att skapa incitament för att också utnyttja dem så många matcher som möjligt. Så vi har ju, som du själv sa, släppt ett lojalitetsprogram eller en lojalitetsidé då, där man, om man utnyttjar alla 15 gånger, kommer att vara med en fin utlottning. Så det vill jag påminna om, att kan man inte gå, så gå in på hemsidan så ser ni hur man kan ge bort. Men se till att kortet nyttjas 15 gånger. Och då fyller vi på med nästa. Och då har vi... Vi är väldigt glada över att kunna presentera ett samarbete med O'Learys, Mall of Scandinavia. Och där är tanken att vi ska skapa en årskortsklubb där man kan gå och äta i det som heter Harvard Sal eller Harvard Hall. Och det är bara för årskortsinnehavare. Det kommer att vara en bokningslänk bara för årskortsinnehavare där man får boka in sig. Det är buffén. Man måste äta. Det är viktigt att påminna. Man kan ju naturligtvis gå till O'Learys och bara dricka, men då får man välja en av barerna. Men i det här sammanhanget så måste man äta. Och det viktigaste av allt är att genom att göra det här så stödjer man också AIK, eftersom att vi då, AIK, får ta del av de intäkter som blir. Det här kommer att bli ett AIK-ifierat nyta då för 135 personer, så det är först till kvarn som gäller. Det går inte att lägga på platser och samtliga ska äta. Vi kommer också att se till att vi har någon gäst där. Det kommer att finnas en värd eller värdinna som finns från AIK för att svara på eventuella frågor eller vad det nu kan vara. Och lite AIK-känsla, AIK-fotboll på de skärmar som finns i lokalen, och som sagt en gäst varje gång. Och tanken är att det här kommer vi ha varje hemmamatch i samarbete då, som sagt, med O'Learys. Så att vi är väldigt, väldigt glada för det samarbetet och hoppas att vi ska kunna bygga ut det ännu mer. Så att stöd AIK, köp årskort, ät på O'Learys.